Tjena alla legender och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi göra någonting som vi har sett fram emot hur länge som helst och som ni har bett om hur mycket som helst, nämligen en ny reagerar på spöken. Och det här ska bli jag. Vi sätter ett mål. Jag tycker vi sätter 4238 likes så kör vi en till spökvideo för att hitta massa nya klipp. Så tydligen så finns det spöken i centrala Oregon, i alla fall om man ska ta en titt på de här bilderna från ett lokalt apotek. Watch the glass tip jar on the counter. Slowly it starts to move. Vad sjukt. Okej, för han har ställt den här burken på ett bord och den bara börjar röra på sig. Ja. Är det ett snöre liksom? Han sätter in i den där. Ja. Alltså det där är ändå sjukt alltså. Tror du på det där? As it was happening, I kind of felt like somebody was standing next to me. Vadå, såg han det? Han stod ju bredvid. Suddenly, the jar falls off the level surface. Det var där han märkte det alltså. Han märkte det inte innan. Läskigt ändå. Watch the pen cup. It's completely still and no one's around when suddenly the pens begin to move. Så den bara rörde sig. Och för de som tror att det här är en manipulerad video så är det här olagligt i USA då det här är ett speciellt apotek. Those are state certified videos. För flera år sedan så låg ett apotek just på samma plats med en väldigt pedantisk ägare. Och platschefen tror att det kanske är han som fortfarande går omkring och pillar. Ja, så de tror alltså att det är en gammal apotekare som går igen som spökar, för de brukar ha det innan. Han har typ OCD och går och plockar i grejer. Alltså jag måste säga att det de sa här är att de kan inte fejka det här, för det här, eftersom det är en gräsmatteaffär, ja, så får man inte, alltså det här är liksom statligt och det är väldigt säkert. Det är väldigt mycket måste regler kring det här. Så att jag har svårt att se att man skulle vilja göra det här för ett PR-trick, så jag kan nog säga att den här verkar äkta för mig. Sen... Men du gör alltid det, du tror alltid på saker eller saker och ting rör sig. Jag tänker på det varenda gång, så fort det är någonting som så rör sig. Jag känner så här, varför skulle man vara så dum som man förlorar sitt tillstånd i sin gräsmatteaffär för en sån här video? Jag vet inte. Det är ju väldigt dumt skulle jag säga. Ja men hörru, vad tycker ni? Tror ni liksom att det här var äkta eller tror ni inte att det är äkta? Jag tror jag har en förklaring på den här videon dock. Jag tror att det är materialen som inte går ihop och då kan det börja glida sådär. Nej. Tror du inte det? Vadå materialen? Vadå att träet stöter bort glaset? Nej men jag vet inte. Det låter jättekonstigt, det där tror jag inte på. Har vi några kemister, forskare eller kemister? Vi vill jättegärna höra era vetenskapliga förklaringar för allting som vi visar upp i det här programmet. Mm. Ifall vi har fel så säg det i kommentarerna eller om ni har någon tanke. Så allt sånt där är jätteroligt att läsa. Nästa video utspelar sig i Skottland i en mataffär och där jobbar en tjej som är med om någonting väldigt, väldigt konstigt och det gör ont. Men gud, vad händer? Klump, hon är som dig, Connor. Vad säger du? Connor är jätteklumpig. Nej, alltså jag är inte klumpig. Får jag bara poängtera? Hela tiden. Hennes kollega sitter fortfarande ner och bara kollar, är inte det taskigt? Ja, det är ganska, ja varför ställer hon sig inte upp? Vad sjukt att han men alltså ska du liksom i alla fall ställa upp? Hon ligger bara kvar, hon försöker inte ens ställa sig upp. Är det här en fail eller är det en spökvideo? Jag vet inte. Har hon ont eller någonting? Varför kan hon inte ställa sig upp? Ja, alltså hon gick ju ner hårt alltså. Det var en riktig smäll ändå. Ah, hon har ont i arslet. Ouch. Det där är en sån här svanskota alltså. Jag måste ju hamna rakt på den kanten där. Aj. Gud alltså. Men vad hände? Det var som att någon fällde henne typ. What? Nej! Oj! Såg ni det där? Vi spolade på sig en gång till. Det där är ändå sjukt. Den flyttade på sig. Jag tror att det var att hon bara trillade, men nej. Hur är... Alltså, det... Aj, aj. Och, let's be real. Okej, fisketråd är absolut möjligt. Men hennes fall, väldigt svårt att se att man ska kunna göra det där. Men då är man, vad heter det, sån här som ramlar i trappor och grejer. Ja, men precis. Stuntman. Ja, eller som mig. Men det där, alltså... Wow! Den bara flyttar på sig. Ja. Och det är inte mycket. Jättetydligt också. Och det är som man ser ingen människa där i alla fall. Jag måste titta på det. Ja, det där är sjukt intressant. Vet, hon drar ju verkligen ner grejerna från hyllan och trillar ju ner på henne och allting. Alltså, nu får jag gå så. Kolla, nu har vi en sommarbild här. Ja, den är sjuk alltså. Ja. För mig, jag har svårt att direkt avvisa här. Så jag skulle säga att det här tror jag på. Och återigen har du rätt med att jag saker som åker iväg gillar jag. Ja. Det är verkligen så. Men jag kan inte förklara det här för att, okej, det är lätt med en fisketråd, men jag tror inte vilken människa som helst kan alltså ramla så här. Alltså den här tror jag nog på också, faktiskt. Väldigt intressant. Mm. Sjukt alltså, jädrar. De sitter och dricker allt. De firar någonting kanske, eller?
Lite senare i videon så kom männen ut och verkar ha en rolig stund med varandra. Är det där samma person? Nu kan man ju inte förstå hur något läskigt ska hända när bilar åker i bakgrunden och allting verkar vara väldigt bra. Vad är det som ska vara något? Jag fattar inte. Vad är det vi letar efter? Jag vet inte. Det ska vara spöken någonstans. Vart någonstans? Jag har ju förbrydit rösterna och tar bort ansiktena, men alltså... Såg du det? Usch, vad läskigt. Ja, jag såg det där. Det ser ut som att den här tjejen från The Ring. Det är Japan, det här kanske är hon. Hon kanske bara finns där och glider omkring på gatan. Nej, gud, jag vill inte åka dit längre. Fattar du, hon går på alla fyra. Nej, men usch, äckligt. Jag vet inte om jag ska tro på det där. Alltså. Jag vet inte heller. Alltså, det ser nästan för... Alltså, om vi spelar lite här så tycker jag... Usch, vad äckligt. Alltså, får jag bara se det? Väldigt äcklig, extremt äcklig. Alltså, riktigt äckligt. Alltså. Snyggt gjort. Jag vet inte om jag ska ta det här på riktigt eller inte. Vad tycker ni? Skriv jättegärna vad ni tycker. Tror ni på det här eller inte? Alltså, gud vad äckligt. Men nej, alltså, det ser ju riktigt, riktigt läskigt ut. Jag blir lite rädd när man ser sånt där. Ett gäng spökjägare i USA har blivit kontaktade av ett par som heter Kelly och Clark. De har precis köpt ett överjätt gammalt sjukhus som heter Worley Hospital som var byggt på 1930-talet. Sedan dess har det förfallit och varit helt övergivet. Nu tänkte paret rusta upp det här gamla sjukhuset, men det är någonting där inne som inte låter dem göra det. A beautiful building, one of the few in town that we happen to have. Nej, men gud, alltså, de har ju köpt det. Jag skulle aldrig hela mitt liv investerat mina pengar i en sån här grej. Alltså. De lär ju ha fått det billigt dock. Ja, det tror jag. Ja, de har ju fått ett bra pris på huset på grund av för det är väldigt skabbigt. So financially wrapped up in it, emotionally wrapped up in it. So we're really glad you guys are here. Så jag antar att de är så här spökjägare liksom. Which is literally her life savings. Yep. And if we are not successful here, hon har investerat allt hon har i det här huset. Ja, alla sina pengar hon äger. Men alltså, gud, kolla hur det ser ut. You have owned this for how long? About 6 months. And our experiences started on the second day. Så tydligen så har det också varit några som murare eller någonting. Några folk som ska jobba och hjälpa dem att göra i ordning i huset. Och de blev så himla rädda för de hade sett så här skuggfigurer. Så att de hade liksom sprungit därifrån och så de har inte velat komma tillbaks. Det är så här, de bryr sig inte om hur mycket pengar de får. De bara såhär, vi går inte tillbaka. Gud vad sjukt. Ja, vad gör man då liksom? Det är som man har investerat allt och ingen vill jobba på hus. Nej, fan vad jobbigt. So creepy in there. Once I got to the second floor, that's where I start feeling a bad spirit. It's really creepy. Like if you have somebody in back of you, like right. Walking with you. I believe there's probably demons in back of the wall. Nej men gud. Demoner i väggarna. Fatta och jobba på det där stället och ha den känslan. Varför skulle man jobba på det stället? Jag hade aldrig typ accepterat det. Eller jag hade aldrig sagt ja till det. Just också att han säger att han är ond. Alltså det är någonting ont. Han känner liksom ingen bra. Då är det ju ännu värre. Till och med Topic är lite rädd, tror jag, hör du. Söker lite skydd hos dig. Ja, jag tror det. Alltså hon får inga bra vibes. Nej, hon får inga bra vibes. Hon känner nog av att vi blir lite rädda också, tror jag. Ja, jag tror faktiskt det. Okej, så nu går omkring med thermal cameras. Vad betyder det? Värmekameror, antar jag. That was weird. Something just walked right in front of us. Almost as if it came out of this room right here. That close? Right to the staircase. It was boom, right in front of it. So, jag vill se! Vad har man fått då? Visa! Vad läskigt. Jesus, vad läskigt! Ja, jag såg det där. Alltså, det var jättetydligt. Det var ju ett block också. Det var ju inte liksom ett löv som bara fuff. Nej, det var ju nog väldigt fast form eller vad heter det, ja, och solid. Och snabbt och liksom. Were you a nurse in this hospital? Did you work as a surgical nurse in this hospital? Yes. Hur ja. Is your name Mary Lucille Myers? Det fanns en kvinna som hette Mary Lucille Myers som jobbade som sjuksköterska för kirurger på det här sjukhuset. Och hon var en riktigt otrevlig och ond människa. Men från ingenstans tog hon sitt liv och begick självmord på det här sjukhuset. Am I speaking with a Mary Lucille Myers right now? Would you please make that blue light go off just like you did before? Åh! Ah, läskigt.
Det är jätteläskigt alltså. Man har liksom fejket där, alltså det går väl säkert, jag vet inte. Alltså jag vet inte hur sånt där fungerar, men läskigt är det i vilket fall. Ja, alltså, men man får ju en känsla. Det är ju inte konstigt om det skulle vara, alltså det är ett sjukhus, folk då är ju som... Flugor. Ja, alltså vad intensivt säger jag bara, intens. Jag hade aldrig någonsin velat ha ett sånt här hus. Jag hade velat besöka sånt hus för det är spännande. Men jag hade inte velat bo där eller köpa det. Ja, men gå runt där. Jag har faktiskt hittat en gata i Sverige som är helt övergiven med hus kvar. Vi borde åka dit. Vill ni att vi ska åka dit så skriv en kommentar eller tumme upp. Alltså. Det är liksom, ja, om jag vågar. Och jag tror inte någon annan YouTuber varit där. Så där, jag har kollat runt lite. Så att, Gud vad läskigt. Fattar ni så här? Helt, alltså hus som bara står tomma på en gata. Hur är det ens möjligt? Ser du upp i trädet? Ja, alltså jag ser. Vad är det där? Alltså det är någon som står där och viftar liksom. I ett träd? Men alltså, hur står de där uppe? Nej men gud, alltså vad läskigt. Ser du hur de vrider sig? Jag vet inte vad jag ska lyssna med. Nej, jag vet inte vad jag ska tro det. Alltså just att den stod ju så högt upp där grenarna inte ens ska vara tjocka. Kanske någon besatt människa eller någonting. Mm. Och veckans legend är Svante Ölander. Stort tack till dig mannen för att du varit med oss i 8 månader. Riktig kung är du. On this particular night, his friend says that he felt that something was watching him. Maybe even following him around the brewery as he went on his nightly rounds. Det är som att han kollar runt. Ja, han känner sig väldigt paranoid. Ja, det kan man förstå. Han bara, vad? Han ser sin egen spegelbild där kanske och så typ tänker han att... Oh, that's so mad. You can see what? That the guy checked... Han känner sig iakttagen eller han har någon konstig känsla. Nästan ut som en dödskalle, kan vi spela tillbaka det? Alltså sånt här tror jag på. Alltså många gånger när man faktiskt kanske känner att shit, det här är kanske någonting. Bara fast man inte ser det, men jag tror att man har ett sjätte sinne alltså. För det jag känner här, det känns, titta här. Jag tänker mig att det är en, jag vet inte om det är dödskalle. Jo, titta, jag får en känsla av att det är ett huvud och en arm. Kolla här. Ja, men två axlar. Ja, jag, precis, ja. Där är huvudet, där är någon arm. Ja, det är som att det går, precis. Mm. Ja, den är äcklig alltså. Hur många hade slutat jobbet efter en sån sak? Hade du, om jag sett det här bandet hade jag ju slutat så. Har du gjort det? Ja, alltså det finns inte en möjlighet att jag ska gå omkring och alltså, vakta någonting som, nej, aldrig i mitt liv alltså. Under en festlighet i Mexiko så svingar en familj mot en piñata. Men det går väl så där. Men alltså... Är du svag eller? Kom i! Ser du någonting på balkongen? Nej, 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 kolla! Såg du? Ja, jag såg det där. Men såg du en eller tre? Jag såg tre. Va? Skämtar man? Nej, nej, kolla här. Vi spelar bak. Här, titta. En, två, tre. Ser du ansiktena där? En, två, tre. Jag tänkte bara på den där. Fan vad äckligt alltså. Alltså det är den där ringtjejen igen typ. Alltså så där tycker jag är så himla läskigt. Det där. Alltså jag bara hoppas att inte det där stämmer. För jag får såhär rysningar. Jag vet inte, den här videon tyckte jag var läskigare. Första videon tror inte jag var. Där tror jag var, men det här tyckte jag var läskigt. De känns mer alltså hela på något sätt. Ja, jag vet inte, jag får bara creepy. Vi bara får såhär spykänsla det här. Va? Ja, alltså seriös spykänsla. Det är bara jag som får det. Ja, den här specifikt, den här. Jag har inte fått den en enda gång förut när vi hör, men okej, vi fortsätter kolla. Min kvinna, eller kan man se till det? Men alltså så här, om det där ska vara... Tänk om det är en docka om den står för stilla. Ja. Ja, det är tre alltså. Ja, det var ju läskigt för att säga. Jag tycker fortfarande den här svart. Liksom figurerna som står i fönster och stirrar liksom. Jag tycker det är jätteläskigt. Det är det läskigaste tycker jag. Ja, den Mex-grejen alltså. Piñatan var äcklig. Ja, alltså jag... Det, men du gillar ju, eller gillar, men du tror ju att de som flyttar på sig... Ja, den tror jag är äkta. Men jag fick ju dåliga vibes av piñatan måste jag säga. Alltså, usch. Vi har ju varit i Mexiko. Det blir ännu läskigare då också. Ja. Mm. Ja, jag hoppas att ni tyckte om videon i alla fall. Ni får jättegärna skriva vad ni tyckte om de olika klippen och vilket ni tyckte var läskigast. Och glöm inte att tumma upp den här videon så att vi gör en till spökvideo. Och prenumerera här ovanför Emmas huvud och spamma sönder den där klockan så ni ser så fort vi laddar upp.